Jag har valt att berätta om folkskoleläraren och fotografen Elmer Tullock som ständigt under 40- och 50-talet reste runt i världen med bil eller ibland på cykel. Varför han reste runt i världen var Elmers stora intresse för historia och även djurlivet. På äldre dagar var han mest road av runstenarnas budskap från när och fjärran som var placerade lite varstans i den uppländska bygden. Och hans intresse för runstenar resulterade i en bok som heter Runstenar i tröjden, där Elmer var medförfattare och bidrog med sin stora kunskap. Elmer var också medförfattare till en bok som heter Bilan faller, och där det berättas om ett kvinnoöde som kanske hade kunnat sluta bättre än vad det gjorde. Simtuna socken, Karleby tingshus. Kajsa Jansdotter, eller som hon var kallad, Älgkajsa, sitter häktad i Karleby tingshus för ett mordförsök på sin dotter Anna i Brådbo. Man anklagar Älgkajsa för att ha försökt döda sin dotter Anna med arsenik instoppad i vetebullar i dotterns hem i Brådbo. Den djävulska planen. I gryningen en aprildag 1838 hade änkan Älgkajsa gett sig av till bageriet i Sala för att köpa vetebullar till dottern Anna i Brådbo. Hemkommen tog hon fram den grovkorniga arseniken ur skåpet och smög in en del gryn i bullarna. Sonen Johan, 19 år, var helt införstådd med vad det hela rörde sig om. Anna skulle äta av bullarna, så hon blev sjuk. Hon och modern var fiender, och nu förelåg en risk att Johan skulle gå miste om en stor del av arvet och kanske inte få överta gården i Härsta där de bodde. Detta hade modern lyckats lura i honom. Hur än mycket Älgkajsa förnekade brottet, så blev hon dömd genom halshuggning i Sjöbo i Simtuna socken någon gång under 1830-talet. Och hennes sista önskan i livet var att få kamma håret snyggt innan hon la sig ner med halsen placerad i uttaget på stupstocken. Så snart man hade avrättat Kajsa så bar man iväg med huvud och hand på bår till det ordningställda bålet, där allt brändes enligt domslut. Därmed hade detta dystra familjedrama fått sitt blodiga slut. Vi är på span i Uppland med Leif Malm ute i Simtuna socken och vid Karleby tingshus. Det var här i källaren som den här stackars Älgkajsa satt anhållen 1838. Tyvärr kan vi inte komma in här och få titta nere i fängelsehålan. Nu använder ju Enköpings kommun det fängelse som Älgkajsa satt i som pellets förråd. Då kan man ju börja undra hur intressant det är att bevara byggnadsminnen. Det är synd att inte hembygdsföreningen här i Simtuna socken kan få Enköpings kommun att ordningställa det gamla museet, det gamla fängelset här i Karleby tingshus.